Och Gunde kom hem en gång från spelningen och sa, de säger att du gör Gunnar bra, sa han. Ja, jag vet inte vad ska jag sjunga den för dig då, så. Och så gjorde jag det. Ja, men det lät ju bra, så får du göra, så. Så jag fick tillstånd faktiskt där. Och Gunde. Och göra Gunnar Vägman på det sättet. Jag ska försöka nu och se om jag klarar av det här igen då. Sina kläder och mannar.